Så det är Djurgården nere i Luleås zon. Och det är chanser för Djurgården. Inga öppna än så länge. Men det har varit väldigt många fina situationer för båda lagen. Tommy Albelin skjuter. Jan Viktorsson där försöker få på tennis och en gång till. Och Heikele, backen, räddar på mållinjen när Mats Abrahamsson är utanför kasset. Det var en situationsrik match. Hårt tempo, bra tempo och hårda tacklingar. Det var ge och ta från båda sidor. Här är Jens Hellgren för Luleå. Och Lars-Göran Niemi får inte in den pucken. Men Luleå behåller trycket i zon. Och Lasse Lindgren får chansen. Skjuter ofta och skjuter bra, nästan alltid på mål. Den här gången stod Riddervall i vägen. Skulle det inte bli några mål i den här matchen? Det verkade inte så. Det kunde lika gärna stått 2-2 efter den första perioden. Bosse Eriksson för Luleå. En gång till. Försöker fräckt få in pucken vid närmaste stolpe och det blir kalabalik framför Riddervall. Men hur han än bär sig åt så lyckas han få tag i pucken till slut i alla fall. Och det är fortfarande mållöst. Ska se den här situationen en gång till, hur Riddervall kämpar och sliter. Det är Jari Lindgren som får sista skottet. Men där finns ju Riddervalls handskar. Tore Ökvist saknades i Björklöven. Lättare skada. Och Fredrik Lindfors tränare hade laborerat lite granna med kedjorna. Bland annat fanns Jens Hellgren uppe i första kedjan och Roger Mikko i den tredje. Här Tommy Mört, nu då? Ja, där är det äntligen mål för ettriga lagen. Det kunde varit såväl Luleå som Djurgården. Det blev Djurgården som fick det första målet. Tommy Mört drar till och får en väldigt fin träff. Det är Viktorsson som passar. Och där ser ni att det är inget fel på placeringen av den pucken. 1-0 efter 3:15 av den andra perioden. Och Djurgården tog ett grepp om matchen där. Var massiva i sin laginsats. Pressade Luleå bakåt. Även om det är Luleå som anfaller här. Och Thomas Bäckström klipper till. Får pucken från Johan Strömvall och Lars Modig. Och så är det 1-1. Lika bra träff som Mört fick alldeles nyss ser ni att Thomas Bäckström får här. Och oavgjord är ställningen ytterligare en gång. Alltså 0-0 efter första perioden, 1-1 efter den andra. I den tredje perioden blev det inte riktigt lika bra tempo. Spelarna tröttades av det höga tempot i de två första och av de många och hårda tacklingarna naturligtvis. Här får Jari Lindgren en jättechans. Men han placerar pucken bara någon decimeter utanför målstolpen. Ni ser det bättre här. Möjligen via Riddervalls handske. 5 sekunder kvar har Djurgården i numerärt överläge sista chansen. Jens Öhling. Och Mört slänger iväg klubban. Men det blir ingen mål. Det är 1-1 på Jönsson.